Herr talman. Herr talman. Herr talman. Den sysningen av Magdalena Andersson spelar LOL och Socialdemokraterna hävdar ju nu som bekant att alla spelar LOL. Det saknar naturligtvis all trovärdighet. Bortsett från det. Magdalena Andersson tänker spela LOL. Tack så mycket. Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag tror det är bra att vi utgår lite från fakta. Tack så mycket. Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman.